Välkomna ska ni vara till Flemingsgatan 25 och den tredje krönikan. Idag Kenneth så får vi återgå till sporten för ett ögonblick. Vi har egentligen slutat med de sändningarna. Ja, jag tycker det är bara en massa skit i fotbollen, om det är det du ska tjata om nu. Nu har det hänt mycket i veckan här nu. En kille i Malmö FF har alltså gått ut och sagt att Malmö FF är Sveriges Barcelona. Ja, det är ju struntprat. Det är klart att de inte spelar någon spansk fotboll i Malmö. Det var det dummaste jag hört. Det är ju svensk, nordisk tjongfotboll. Vad har de att jämföra med Barcelona? Har de piazzer? Har de vesper som får omkring där? Har de espresso-caféer precis på gatan? Är de ute och festar hela natten? De har väl samma liksom tungsinne som vi har här uppe. Men du kan prata lite musik istället. Ja. Okej, vi kan prata musik, men jag tycker ändå att det är viktigt att finns det plats för två tikataka lag i Sverige? Jag förstår inte Malmö, de har inget tikataka, utan nog snarare liksom en nordisk arbetarfotboll. Kämpa tag mer än tikataka. Om det är någon som spelar spansk fotboll så är det väl BK Häcken, och det har de gjort ett par tre års tid här nu då. Nu kan inte jag så mycket om fotboll, men jag tycker det ser ut så i alla fall, att de spelar som Barcelona snarare då i så fall, om det är någon som ska jämföra sig. Vi kan prata lite musik, Kenneth. Änglalåtarna här, ja. Du hittade den i backen här, ja. När vi jobbade med jag våra projekt. Jag spelar den nästan aldrig numera för att den är så. Jag tycker den är så bra, jag vill inte slita ut den. Men vad vill du se? Eller vad vill du, vilken bästa jag tycker är bäst? Ja, vilken låter är bäst? Aj, aj, aj. Det bultar och det bankar. Skulle den gått i originalet, men den här sjunger de då. Aj, aj, aj. Det rasslar ut i näten. Mm-hmm. Kan du berätta ja, kort om... Rock Johnny är ju skön också. Rock Johnny med ett N. Ja, då är vi med. Vi hänger med. Och du vet, det bästa, du vet, det är ju Stickan Andersson som har gjort många av de här låtarna, va? Ja, fast det är skytt som har ju, ja. Såna här... Blåvitt, det är väl deras då. Såna här LP-skivor, de har ju alltid en historia. Det är inte som idag när man streamar musik, utan den här skivan har du fått. Ja, den har jag fått som min far. Bara hände den en dag. Det var den lyckligaste dagen i mitt liv. Kolla här. Här har ju alla skyddsproduktioner här också. Just det. Då har vi alltså en guldrace här med ett Malmö FF. Håller på med den här Barcelona-fixeringen som man nästan kan säga. De faller nog på sitt eget grepp där, om man säger så. Och ska alltså möta de här brottarkillarna från IFK Göteborg. Hur kan det gå i det här guldracet? Men om man liksom, för mig är det brottarfotboll alla dagar i veckan. Tikka-tacka, det är ju bara man blir uttråkad. Ja. Man vill ha kämpa fotboll. Tung brottarfotboll där man liksom inte tvekar på att rensa en boll och tjonga upp den. Nej. Det är ju den typen av fotboll man vill se här ute. Ja, visst vill man det. Ja, alltså jag är helt ärlig på riktigt alltså. Ja. Tungt, blött regn och kallt som fan också. Det är den prestationen, det är den som är något värt tycker jag. För vi har inga piazzor i Sverige. Vi har inga piazzor, vi har inga palmer, vi har inga utekaféer så här års. Vi har bara liksom tungt regn och kallt och jävligt, och det är frost nu på morgonen också när man åker till jobbet. Men sangria kan man hitta på en annan krog, säkert i Malmö också. Kan det ha varit någonting sånt Molins tänkte på? Jag vet inte vad han tänkte på faktiskt, men någon spansk fotboll har de inte där nere heller. Nu vill jag inte stå här och tjata om detta. Jag hoppas att Blåvitt vinner. Och att det blir en riktig jävla god köttig brottarfotboll. Och så ska jag spela änglalåtar den dagen. När är matchen? Det är flera matcher kvar. Det är flera. Nu har vi fyra avsnitt av skatfilmen. Inspelade. Ja.
kommer bli jävligt bra. Men nästa gång så tar jag med en kanin. Ja. Jag kan ha den i en liten sån här transport. Jag kan hoppa där lite grann. Kanske tar den där. Jag vågar sig in där. Alltså han kommer inte. Han är ju hypertam. Alltså? Alltså han kan du bara släppa ner på golvet här. Han är grym alltså. Han ser så jävla ball ut och har framför en kamera också. För han sitter i tassarna så här så han är helt otryck. Man håller alltså här. Han ser ut så jävla grym. Han tar bara med en transportbur och så kan han hoppa runt här.